Nu ska vi påbörja upploppet. Välkomna till slutspelet 2024. Välkomna till första kvartsfinalen, hemmalaget i de mörka dressen mot rödvita Modo. Ta hjälp av. Först nu är Hammers, och även Hammers kan göra snurrfinter. Och så spelar de sen. Och här spelas det igen avslutet, och det är en jättemöjlighet att pucken i mål. Första målet i kvartsfinalen. Här är det i början. SDS. Hemmalaget tar ledningen. Och vi hörde Jared Chipperone. Lina Ljungblom får pucken här. Lina Ljungblom för att ta sig in i målet. Och det gör också. Det är dags för hemmalaget. Och Modo bara skickar ner Bellefontaine. Passningen för Sundin till 2-1. Lövenhjelm. Här är Pinto. Pinto på blåa för Hammer som spelar vidare. Pinto finns spelbar. Här kommer avslut på returen. På returen har vi 2-2. Nu är det SD den här gången som har tagit sig tillbaka. Det finns ytterligare lite tid om man ska ändra på det där. Här är en och en halv minut kvar. Här är möjligheten för Modo som gör det direkt. Ljungblom! 4-2 Modo! Ja, det löser sig faktiskt det där för Dabrowski. Här uppe är Hammers. Hammers, mycket spelare framför Brändli nu. När avslutet kommer i mål! Reduceringen kommer Hammers. Med trafiken framför, vi har 3-4 i Enebybergs ishall. 10 sekunder kvar för Modo att bara stå emot åt några. Nytt avslut mot mål. Lyckas träffa Modo-spelare som skickar ut den här pucken. Och då är matchen över. Modo vinner den första kvartsfinalen i Enebybergs ishall.